Idag ett hack gällande, när klipper jag egentligen den där? Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Det kan vara lite tufft i en trädgård, man har ju flera hundra växter kanske. Svårt att hålla koll på när de ska klippas. Då finns en tumregel, och det är en tumregel som är inte perfekt, men man gör inte helt fel. Om någonting blommar på våren, klipp det efter blomningen. Blommar det senare på sommaren, slutet på sommaren, vänta till nästa år med att klippa det. Idén är helt enkelt att den hinner samla kraft under hela sommaren så det blir en bra blomning och en bra tillväxt nästa år. Så här har vi en syren. Nu har den blommat ut. Dags att klippa. Men om det är någon fågel där inne som har byggt bo så vänta till ungarna har lämnat boet. Och vad gör vi med klippet? Ny odlingsbädd längst ner eller på komposten. Lycka till!